Ja, bra gjort. Att ta den där bollen från från Lieke Martens av Madeleine Tegström. Och så är det Emma Jansson. Jansson som utmanar, kommer till skott också. Jättebra skott av Emma Jansson som sitter vid 1-0 för Hammarby. Ja, vilket mål av Emma Jansson. Här gick det till. Pang bara. Hon utmanade Askrims dotter. Målet inprickat i den 11:e matchminuten av Emma Jansson. Här då. Chans nu till kvittering. Manon Melis kommer fri och skjuter bollen i mål. Där har vi kvitteringen i den 40:e matchminuten. 1-1. Det är Manon Melis, holländskan, som gör det. Melis därmed sitt 5:e mål för säsongen. Och ni ser att hon gör illa sig i just det där ögonblicket när hon sätter dit kvitteringen. Tar sig åt ryggslutet. Det var... Det var faktiskt en nick ifrån försvaret som öppnade för den där. Här ser vi det igen. Nicken som leder fram till Manon Melis friläge här när hon kommer förbi Eke ganska komfortabelt där, Manon Melis. Kan hon fortsätta jobba på Lindberg och kompani. Karlenäs biter sig fast nu på Göteborgs planhalva här och det är jättechans och den sitter. Det är 2-1 för Hammarby och det är ett strålande mål av Anna Oskarsson som därmed gör sitt första mål i Hammarby-dressen. Och vi skriver den 53:e minuten och vi har 2-1 för Hammarby. Anna Oskarsson. Och det gick ju inte att ha miste på glädjen. Självklart kul att få göra första målet i sin nya klubb här. Ja, Hammarby. Så här gick det till. Karlenäs. In med bollen. Och där dyker hon upp. I kamp med två Göteborgsspelare. Anna Oskarsson och blir så glad. Ja, det är god stämning. Och glatt humör bland Hammarby-fansen nu naturligtvis. Där Hammarby leder den här matchen. Och här kan det komma ytterligare. Det är Elina Johansson som gör målet. Vi har 3-1 för Hammarby. 3-1 är det för Bayern i den 59:e minuten. Och det är Elina Johansson som gör målet. Och det blir helt rent där framför Anna Ahlstrand. Elina Johansson med sitt 3:e mål för säsongen. Och Hammarby är nu på god väg att vinna sin andra match i Damallsvenskan. Titta här. Inlägget. Perfekt. Till Elina Johansson som stöter till med vänstern. Och Anna Ahlstrand är chanslös. Madeleine Tegström. Också en hårt jobbande spelare på det centrala mittfältet. Det där är bra och här kan ju Van der Donk lätt rulla in den där bollen när hon blir så frispelad. Daniel Van der Donk, titta här. Det är Ekroth som kommer på mellanhand. Och det är Van der Donk som kan rulla in bollen förbi Sofia Lundgren.